Jag äter i kaloriunderskott men går inte ner i vikt. Det där är ren jävla bullshit. Så länge du äter i ett kaloriunderskott så går du alltid ner i vikt. Om du inte går ner i vikt trots kaloriunderskott och allting, du sköter allting som man ska, så rekommenderar jag att gå till läkaren. Då har du förmodligen problem med din sköldkörtel.